Per-Olof Sundman var en utpräglad utomhusförfattare med en karaktäristisk ordknapp, närmast klassiskt isländsk stil och berättarteknik. Hans noveller och romaner utspelar sig främst i norrländska fjällområden, men också i polartrakter och afrikansk vildmark. Hans gestalter utsätts för sådana prövningar som naturen kan bjuda och har ofta svårt att relatera till varandra. Allting är mycket suggestivt. Per Svensson, politisk redaktör i Dagens Nyheter och 1998 författare till boken Frostviken om Per-Olof Sundman, samtalar med Peter Luthersson. På realskolan fanns det två klasskamrater, P.O. Sundman och Stickan Jansson, som uppmuntrades av sin lärare Bernard Tertius att de borde ägna sig åt litteratur, för de hade formuleringsförmåga. Båda gjorde det. Stickan Jansson blev mycket framgångsrik och var faktiskt hade avslutat sitt författarskap och var död redan när P.O. Sundman debuterade. Så var det. Stickan Jansson var alltså Stig Dagerman, som Sundman, alltså han tyckte om att påminna omvärlden om att de hade varit skolkamrater. Han var väl umgåtts när de gjorde militärtjänst, påstår Sundman i alla fall. Sundman var vid marinens prästetalj, så det kan mycket väl stämma. Ja, de var på olika ställen, men ja, i samma umgåtts, stad. De umgåtts, ja, men det kan mycket väl stämma. Det kan mycket stämma. Alltså Sundman var han hade en ganska lång väg till litteraturen, en slingrig väg kan man säga. Men han var också väldigt tidigt angelägen om att komma in i litteraturen. Så att när han blir så småningom blir pensionatsägare, alltså ganska mogen ålder får man säga, så inrättar han ju ett stipendium där uppe i pensionatet och bjuder in hela tiden. Försöker locka unga eller begåvade författare att komma dit och bo på pensionatet där uppe i Jormliden, norra Jämtland. Pensionatsägare blev han i slutet av 40-talet och han är född 1922. Ja. Så att, men det här är på 50-talet då och en bit framåt. Till exempel så som man bjöd in var Bo Widerberg, alltså som ju då var framförallt verksam som eller kände eller ville bli författare och som sen blev då en av Sveriges kanske den främste filmregissören egentligen vid sidan av Ingmar Bergman. Och jag vet inte om Lars Gustafsson var där, det tror jag inte, men däremot så har jag ett minne av att en anekdot att Lars Gustafsson och Bo Widerberg gemensamt gör någon slags kupp mot P.O. Sundman i det då på den tiden väldigt populära programmet Det ska vi fira med en födelsedag. De önskar en otroligt fånig slager och så för den här och för Sundmans räkning, säger jag, på något ganska studentikost sätt. Men han försökte, Sundman ville väldigt gärna bli författare. Hans tidiga böcker utspelade sig också i det där norrländska landskapet. När han kom till Norrland så beskriver han också om att det innebar en frihetskänsla för honom. Man menade att individen framträdde så mycket tydligare på fjället än i storstaden. Och det leder till att man också beter sig på vissa saker. Man har sett att man är mer lågmäld, man överväger vad man säger, man uttrycker sig inte drastiskt, man höjer inte rösten och sådär. Och det här präglar ju delvis hans tidiga berättelser. Absolut. Alltså, Sundman var stockholmare. Alltså väldigt mycket stockholmare. Och han hatade Stockholm. Mm. Inte Stockholm specifikt, utan själva staden som idé. Alltså det myllrande som uppfattade. Man uppfattade honom på den tiden, den moderna myrstacken. Men återvände ändå till Stockholm 1963. Ja, det gjorde han. Men hela hans kan säga, ungdom är präglad av vildmarkslängtan. Inte, kanske och det är också ett väderstreck. Ju längre norrut, ju bättre. Och inte Norrland i den meningen, så att säga, norrländska kustlandet eller skogsmarken, det ska vara fjäll, ödemark, vildmark. På 40-talet, så tidigt innan han blev pensionatsägare, så gav han sig iväg och levde som en slags tidig vildmarkshippie, skulle man säga, i Härjedalen var det, tror jag. Där han jobbade, han själv kallade sig för lappdräng. Mm. Men alltså, han jobbade åt samer där, också åt bönder, åkte runt på skidor, levde alltså ett slags hippieliv skulle man kunna säga där i den då härjedalska fjälltrakten. Det är omedelbart efter kriget. Ja. Och i de här berättelserna, Jägarna heter hans debutbok, det är en novellsamling, så är det
väldigt många, vad ska jag säga, återkommande moment. Det är älgjakt, det är renslaktplatser, det är kraftverksbyggen, det är män på fjället och deras ganska tysta inbördesrelationer. Så är det, och så småningom så kommer han också skriva noveller. Han skriver också noveller om sin tillvaro som pensionatsägare, där det utspelar sig historier kring det här pensionatet som har med fjäll att göra och så. En gäst som ger sig iväg till exempel, och som de ska spåra upp och alltså, sånt där. Det återkommande, jag tycker att Jägarna är en väldigt bra titel, men det är en bra karaktäristik på hans författarskap också. Att det handlar väldigt mycket om jägare och jagade. Om flyktingar och förföljare. Och det finns, den heter väl Två dagar, två nätter. Ja, det är en av novellerna i Jägarna som är utbyggd till en roman. Till en slags kort roman. Efter att ha blivit en film av Yngve Gamlin däremellan. Och som handlar om en jakt på, det är lite oklart varför de jagar den här personen. Men det är någon slags desperado som två man väntar på då, som ska komma över fjället. Det där finns det faktiskt, jag hittade jag när jag höll på med Sundman, en förlaga, någon historia om en ung man, alltså vildmarksdesperadon, som hade begått något våldsbrott och som jagades upp i fjällen. Men en mentalsjuk norrman var det tydligen, som hade skjutit på anläggningsarbetare. Och det där inspirerade honom. Alltså just det här jägare, jagare är väldigt, väldigt återkommande. Men den präglas ju också av naturens hårdhet. För vad som händer i den lilla berättelsen redan, det är ju att två personer, varav den ena liknar Sundman. Det är någon som kommer söderifrån och där är inte riktigt tillhör miljön, och en polisman. Det är de som griper den här skytten. Men sen vill han inte samarbeta med att ta sig ner från fjället, och då är de tvungna att lämna honom där. Det säger ganska mycket om... Ja, därför att man kan säga att det finns en, och det är en av mina huvudteser när det gäller Sundman, att den kärnans författarskap är att det finns saker man inte ska fråga efter. Det finns saker man inte ska rota i, det finns saker man inte ska försöka förklara, och då kan man säga detta att jaga någon, gripa den här personen, sen inte kunna fullfölja så att säga, den här jakten, är ju ett uttryck för detta, att det är meningslösa i vissa typer av jakter. Och vissa typer av, ska säga, då jakter efter svar, efter att jaga efter sanningen. Det är en sorts återkommande moralisk, om man så att säga, grundhållning hos honom. Att vid vissa tillfällen ska man bara stiga tillbaka. Det finns en roman som uttrycker det där, det är den som heter Skytten. Den utgår från en älgjakt, en man skjuter ihjäl en annan man. Sen så, vad ska vi säga, så ska man i bygden försöka förhålla sig till vad som egentligen hade skett. Den första tolkningen var då att, ja men du kunde ju inte veta att han var där, han borde inte ha varit där. Den andra tolkningen blev att, ja men du visste ju att han skulle gå ner ifrån sitt pass och ta den vägen, då borde inte ha skjutit. Vad som är sant är lite oklart. Förmodligen är den första versionen mer sann än den andra, eftersom replikväxlingen återges i boken i början, så att man vet vad som egentligen sades. Men det är en folkpratar-tematik som är ganska framträdande i hans romaner. Mm. Och jag kan säga att det är... Det är temat, skulle jag vilja säga, att bilden av en människa sällan eller aldrig överensstämmer med som egentligen är människan, om det nu finns då en egentlig människa. Men åtminstone så den här bilden måste man förhålla sig skeptisk till. Och det tycker jag, det är ju också, nu ligger den ju där då. Kanske temat i hans mest berömda bok, alltså Ingenjör Andrés luftfärd. Som ju är då en slags demaskering också av den mytologiska eller hjältegestalten André. Så att det är både, skulle jag säga då, man ska vara misstänksam mot människor som pekas ut för det ena eller det andra som är, alltså,
nedsättande, men också mot, ska säga, mot hjältebilder eller heroiseringar. Men det finns något oerhört tragiskt med Andrea också. För att, vad ska jag säga, hela det här projektet som Sundman beskriver, det är ju att Andrea pratar sig in i någonting som han själv vet är omöjligt. Men han pratar sig så djupt in i det så att han är tvungen att fullfölja det. Sundman jämför honom med Marilyn Monroe som skapar en bild av sig själv som leder till hennes egen undergång. Och den moraliska komplikationen blir att han tar med sig två andra personer. Där den ene möjligen också vet att det inte kommer att gå, men den andra vet inte. Och det är han som berättar i romanen. Ja, det är en strålande roman. Jag fick ju också Nordiska rådets pris. Och har filmatiserats med Hovs Halla nere i Skåne, lustigt nog, som figurerar som Spetsbergen. Och det minns jag speciellt, för jag var faktiskt där på inspelningen som väldigt ung nöjesreporter. Så jag gjorde ett inspelningsreportage där i Hovs Halla när ballongen skulle, så att säga, ballonghuset hade byggts upp där. Skulle jag, när örnen lyfter. Ja. Men just detta att man måste akta sig för att tro att man besitter, att man kan besitta sanningen om saker och ting och om människor. Det tror jag är hans grundläggande förhållningssätt. Så det är många bottnar, tror jag, att han har den förhållningssättet. Jag tycker att han är en strålande författare av många skäl. Och för att det här förhållningssättet också som han har, det leder till en speciell stil. Alltså stilen är ju delvis en produkt av det. Han har en väldigt, vi skulle säga, hårdkokt stil eller saklig stil. Det är få svenska författare som är så lätta att identifiera bara av att läsa några meningar. Det är inte mycket krusiduller. Det mesta är bortskuret. Och själv hänvisar han då till de isländska sagorna och Franske Bengtsson som stilförebilder. Ja, det är säkert sant. Sen skulle det ju då, i ungdomens tid, så tror jag att man är ganska vanligt att man hänvisar till Hemingway till exempel, och så är det stilmässigt. Men det är ju där Camus skulle jag kunna tänka mig också. Främlingen. Främlingen, absolut. Ja. Ja, men det är den typen av stil och som jag personligen gillar väldigt mycket. Och de här tidiga Norrlandsnovellerna då, de är ju också väldigt spännande därför att det är en spännande miljö. Det finns ett visst mått av, om man är storstadsbo, så där, av exotism i den här vildmarksskildringen också. Så de är verkligen värda att återupptäckas, tycker jag. Men ett annat tema i de där böckerna, det är ju att han skildrar en värld som går under, en värld som försvinner. Hans andra bok är en roman som heter Undersökningen. Den skytten, där finns ju också det där, inte lika tydligt kanske som i Undersökningen. Men han skildrar en hel plats i skytten, mycket tydligt så, för den här mannen som har skjutit, han promenerar ju mycket i romanens senare del runt i samhället, beskriver allting han ser, vilka olika byggnader och institutioner det finns och vilka människor som bor här och där och vad de jobbar med och sådär. Ungefär som James Joyce, så att man skulle kunna bygga upp en sån där norrländsk by av en viss storlek med skytten som förlaga, sådant det såg ut i den här brytningstiden. Ja, det som är ett viktigt tema där, det är ju, hos honom, det är ju att han är ju i grunden, det vill jag nog framhålla och vidhålla, han är vildmarksromantiker ända sedan sin tidiga ungdom. Och det var ganska inte helt ovanligt, alltså just det här att längta norrut. Samtidigt så kom han ju sen lite lustigt nog då, han blir politiker, centerpartistisk politiker och först lokalpolitiker, sitter han i riksdagen och han och så. Så att han är ju också väldigt mycket förknippad med folkhemsbygget. Det här är på den tiden då. Men han är inte okritisk till det på något sätt. Alltså Undersökningen, den skildrar ju också en sån där trakt som det pågår någonting, nämligen ett stort kraftverksbygge. Det gör att alla de här människorna som tidigare varit bönder och torpare, och där vissa i och för sig emellan har jobbat för bolaget, det vill säga blivit huggare eller körare eller arbetat med timmer i alla fall. Men nu så blir de anläggningsarbetare och linjearbetare och dammvakter och sådant där. Hela den gamla livsstilen sopas bort. Med det stora byggprojektet så kommer det välstånd till miljön. Men när väl bygget är avklarat så behövs ju bara en tiondel så mycket arbetskraft.
Bygget kräver mycket mer arbetsplats än underhåll och drift. Och det där skiftet, hur en gammal livsstil slås sönder av välstånd, som är ett tidsbegränsat välstånd. Det finns i undersökningen, jag har antecknat den, en formulering. Vad händer när generationer av armod byts i 6 år av välstånd och de 6 åren därefter tar slut? Jo, nej, men det där, jag tror att han upplevde det som en stor paradox eller ett problem för sig själv också, att han bar på den här vildmarksromantiken. Det var därför han flyttat dit. Alltså han flyttade dit för att hitta den här, alltså det genuina, autentiska och vildmarken och så. Samtidigt som det finns hos honom en stark vilja till anpassning också. Det vill säga att bli någon i det samhälle han levde i. Alltså det höll på ganska länge med så. Man läste mycket om och av honom och kring honom och sådär. Det tror jag är väldigt tydligt att han var ganska belåten med att bli riksdagsman, att komma in i Svenska Akademien. Men det gör en relativt författarskapets perspektiv ganska sent. Det finns en strävan där, tycker jag, ganska hela tiden egentligen, att bli så att säga, en respekterad person. Och Dagermans författarskap var ju väldigt kort, det är ju bara några år. Ja. Är det 43 eller 44 som Ormen kommer ut och så begår han självmord i början på 50-talet. Sundmans författarskap, det började då 1958, och ja, det finns ju den där sena berättelsen om Somme, men på ett sätt är ju det är också kort. Andrés luftfärd 67. Den sista boken, och sen blir han riksdagsman 69 och så blir han akademiledamot 75. 67, ja. Så att, Jo, det är väldigt kort. Jag tror att när jag skrev om honom att en del författarskap börjar på toppen och går snabbt ut för. I hans fall handlade det snarare om att han långsamt jobbades upp och så började han på toppen och så är det liksom en fjällrygg. Mm. Och sen så går det ganska snabbt ut för. Mm. Men han håller sig kvar på toppen då ett antal år. Till och med den. Ja, och sen så kommer en bok som de flesta tycker så småningom inte tycker är så bra och lite annat. Men i princip så är det slut. Det kan han göra, men jag tror att han hade svårt att härbärgera de här två sakerna, det vill säga den här vildmarkslängtande personen som samtidigt värjer sig mot alla försök att svara och besvara gåtorna, att de gåtorna måste finnas kvar. Och å andra sidan den som trädde fram i offentligheten som en folklig, men liksom enormt kloka, nästan liksom gubben från han det var ju en roll, alltså han sitter liksom i TV och med den där pipan. Han har rökt alltid pipa, han talar långsamt, han nästan som man kan höra att han försöker tala lite dialekt så att det ska kännas att han kommer från liksom från landet, att han inte genuin, kommer från Stockholm, en riktig bondeförbundare, men han är ju inte det. Han är från Södermalm. Hans pappa var grosshandlare. Det är liksom en roll han spelar, men han spelar den där rollen, men då blir det väldigt svårt att förena det med den så att säga. Ja, författaren som... Men det är ju det att det händer någonting med vildmarken också. Det är ju de här kraftverksbyggena som återkommer i de böckerna som utspelar sig i Norrland. Eller åtminstone på flera ställen. Men det drar också med sig en massa annat. Tillresande ombudsmän som lägger sig i folks privatliv. Det finns en kritik av social ingenjörskonst. Inte minst i den där undersökningen. Den handlar ju om en lokal kille som har fått öppet spår på att den som är chef för kraftverksbygget super lite för mycket. Och då ska han använda sig av paragraf 12 i nykterhetslagen för att studera hur det egentligen står till. Det är en av få romaner som har skrivits om svensk nykterhetslagstiftning. Ja. Men det där finns ju väldigt tydligt hos honom. Jag måste nämna ändå hans ungdom här. Han var ju han var medlem av ett kompisgäng som hade väldigt svårt att anpassa sig till den borgerliga förväntade samhällsordningen och livsstilen och så. Sundman gick inte ens ut och tog realexamen. Nej.
han hade svårt att anpassa sig till skolan. Och han drog sig då till extremistisk politik. Han var med den nazistiska ungdomsorganisationen Nordisk ungdom tillsammans med flera av sina kompisar från Katarina Real-kretsen då. Och det var en märklig blandning av, kan säga, ungdomsnazister, mytomaner och hel- eller halvkriminella, skulle jag säga. Och allt och det där, Sölman själv blev dömd för vapeninnehav. Ja, i samband med sitt engagemang i Nordisk ungdom. Han försökte bli frivillig också i Finland under kriget, men han var för ung och skickades hem, en stor nesa för honom antagligen. På föräldrarnas begäran, så vet jag förstår. Ja, alltså hans morbror. Hans morbror, ja. Som var den som var hans, kan säga, de facto pappa. Och som han hade väldigt auktoritetsproblem. Alltså han hade också väldigt auktoritetsproblem. Allt det där finns med i menar jag, i författarskapet också. Har att göra med, tror jag, hans motvilja mot de som rotar för mycket i människors psyken och tror sig ha hittat svar. Mm. Både den egna biografin, sen hade han någon stor intellektuell upplevelse. Jag tror han heter Anders Olsson, en läroverkslärare som hade skrivit en sån här, någon sorts bok mot psykologi. Mot tanken på att man kan förklara människors beteenden. Och Sundman var väldigt influerad av honom. Alltså tog djupa intryck. Du skrev om detta i en bok som heter Frostviken 1998. Och i den skrev du också att... att läsa Jägarna idag är någonting annat än att göra det, säg, 1990. Är det en uppfattning du fortfarande har, och är det ytterligare något annat att läsa det 2018? Ja, jag menar med det var att 1990 var det inte känt, alltså Sundmans bakgrund. Nej, det var efter att han var död, ja, 95-96. Ja. Ja. Det menar jag nog fortfarande, även om jag fick en del kritik för det, men jag tycker nog att jag hade rätt. Att man kan hitta... Dels ska man hitta konkreta spår av den här ungdomstiden insmugglade i hans verk. Alltså olika typer av hänvisningar till den. Men att också, och jag menar inte det på något moraliskt sätt egentligen, men att för Sundman, det var ändå så väldigt alltså socialt stigmatiserande att folkhemmet trädde fram och säga att jag var nazist som ung faktiskt. Och speciellt när man var centerpartistisk riksdagsman. Mm. Att detta var ändå något besvärligt för honom, en hemlighet. Och då den uppfattningen har jag rent generellt om litteratur, att väldigt många författarskap har produktiva hemligheter. Det behöver inte vara saker som är väldigt besvärliga i omvärldens ögon, men själv författaren i sig kan odla denna hemlighet, denna så mystiska drivkraft. Och ungefär som att de säger att jag vill inte berätta vad min nästa roman ska handla om. Så det är någonting man inte vill berätta, för att det är just det produktivt. Och jag tror att det här var produktivt. Jag tror att han lite grann njöt av att folk inte visste. Men han har också blivit läst på olika sätt. Om man tar Birgitta Trotzig... efterträdde Sundman i akademin och gjorde ett sånt där inträdestal om honom. Och där utpekar hon som Sundmans främsta roman den som heter Expeditionen och som utspelar sig i Afrika. Och som hon ser som en renodlat antikolonial roman. Och det gör kanske du också. Ja, det kan man kanske säga. Men det där är ju lite problematiskt också. Till exempel... Jag menar ju inte, jag vill framhålla det, att jag har aldrig försökt hävda att Sundman skulle ha varit så att säga kryptonazist under sin författartid. Men däremot att han hade en del förhållningssätt kan naturligtvis ha levt kvar. Och man kunde också vara, som många av de här unga var nazist och också svärma för det autentiska, det genuina. Så att säga, det exempelvis då, det man uppfattar som ursprungsfolk eller vildmarken, det oexploaterade och sådana saker. Så att mycket av det där kunde ju hänga samman, det utesluter inte varandra. Men den där expeditionen var jag ute efter, det är att den har en mycket mer komplex situation. Vill man göra det sådär svartvitt som jag tycker Birgitta Trotzig gör till exempel, då utgår man ifrån de två berättargestalterna som är en europeisk officer, en löjtnant, och som är en muslimsk skrivare som berättar egentligen om samma saker växelvis genom boken och har olika perspektiv på det. Och den där europeiska löjtnanten, Laron heter han, det är ju en mycket obehaglig figur som just har den här vitt makttänkandet och som tror att man kan
piska fram effektivitet och bättre förhållande och så. Men denna motsättning är inte den enda i romanen, och Laron är inte den enda som representerar det europeiska. Det är också expeditionens ledare som liknar Stanley i någon utsträckning, och som menar att den europeiska kunskapssökandet är ändå överlägset där vi finner hos andra kulturer, men att den viktigaste källan till kunskap är erfarenhet, och erfarenhet kan olika människor ha och så. Och så finns det en tredje, en doktors tre, som möjligen skulle kunna påminna om franska läkaren Noël Bally, som sen var guvernör i franska central eller Västafrika, som tittar på när västerlänningar bryter mot sina egna proklamerade principer och är en helt annan typ av gestalt. Och kolonialismen har allt det här i sitt följe. Den läkare jag refererade till, Bally, hjälpte ju till att utplåna gula febern till exempel, vilket var en bra sak. Och så. Jo, men det är klart att summan är mycket mer komplex. Och så att jag menar inte alls att man kan reducera hans författarskap till, så att säga, hans ungdom eller så, utan det är bara en aspekt som man kan föra in och som jag ändå tycker är intressant. Men det som jag tyckte själv var intressantast när jag höll på med det är att han har smugglat in diktcitat. Men du läste honom mycket redan i tidiga år. Ja, framförallt ingenjör Andreas Luftfärd, som jag tror alla läste i den. Ja, det är mitt exemplar. Det är därför jag inte har några marginalanteckningar i det. Därför att jag var för ung och dum för att göra marginalanteckningar. Den är från... Ja, jag läste den också väldigt tidigt. Där ser man den här upplagan, tycker jag väldigt intressant. Det är någon folkupplaga, va? Ja, det kan nog Bokklubben, vara bokklubben. Bok. Ja, det där är såna bok som jag känner igen från, alltså utseendet från mina föräldrars bokhylla. Så att han var ju också en väldigt, väldigt spridd författare som var väldigt, väldigt läst. Sundman själv skrev redan den där lilla boken som Borlänge bokhandel gav ut om ingenjörs Andreas Luftfärds tillkomst, att han tyckte inte alls om den här boken. Han tycker inte om tjocka böcker, och den här blev alldeles för många sidor. Och så skriver han också att han tycker inte om att låna böcker, därför att då kan man inte göra anteckningar i marginalerna. Och det på något sätt, allt det där stämmer med Sundmans ganska spartanska absolut ideal. Jag måste bara berätta att jag en person som då kände till rätt mycket om Sundman var nämligen Jan Myrdal. Och han skrev, tror jag någonstans, att han ogillade Sundman mycket. Jag tror att han kände till eller anade det här med nordisk ungdom. Så att han hade små antydningar att nu hålls han hos bondeförbundet eller nu hålls han hos Centern. Det vill säga han har varit någon annanstans tidigare, tror jag han skrev någonstans. Och just om striden skrev han att det är ett svulstigt språk med alla svulsterna bortskurna. Så att det är viktig, ett fin karaktäristik. Jag tycker den är lite orättvis. Jag bara säga om det här med diktcitat. Ja, i och med att de är bortskurna så är det ju rätt okej. Ja, men det här med diktcitaten, alltså det är insmugglat på några ställen citat av en för de flesta okänd finlandssvensk poet som heter Örnulf Tigerstedt, som tillhörde den, ska jag säga, intellektuella, högerextrema eller fascistiska. Det fanns en sån gruppering i Finland då, i mellankrigstiden. Och han skrev väldigt bra dikter. De flesta på den kanten, eller många, skriver ganska dåligt. Han skrev bra dikter, må jag säga. Eller i alla fall intressanta dikter. Och han hamnade sen i Sverige för övrigt som flykting. Mm. Men det ligger med på den ställen. En svensk förläggare är Carl Björkman, som tillhörde samma miljö. Och det finns några strofer inkastade i det där, bara plötsligt, lite omotiverat i Sundman-noveller. Och det måste uppfatta jag som lite grann en lek från Sundman, att några kunde förstå det här och avkoda det. Så att säga. De som hade läst dem. Ja, och det var inte så många. Tack, Per. Tack.